Det finns massor av snygga mallar i PowerPoint. Men ibland kan det vara trevligt att göra en helt egen. Bara för att det går liksom. Och jag ska visa hur man gör det och jag kommer att använda funktionen för bildbakgrund som finns här på Visa. Så jag väljer Visa och bildbakgrund. Och nu får jag upp ett helt gäng med olika mallar för hur olika typer av slides kan se ut. Men det som är viktigt att veta här det är att allra överst här ligger så att säga mamma-sliden. Och det är den jag behöver in och förändra i till att börja med. Jag har fått en väldig längtan efter våren. Så jag tar och går till infoga och så väljer jag att jag vill infoga en bild från den här enheten. Och så bara dubbelklickar jag på min bild. Det blir ju ganska hopplöst att skriva på den här så jag behöver ha en bakgrund för text också. Då går jag tillbaka till infoga och så tar jag och väljer att jag vill ha en form. Och jag tror jag tar den här med rundade hörn. Och så ritar jag upp där jag vill ha platsen för min text. Där någonstans kommer att bli bra. Det här ser ju bedrövligt ut så jag tar och ändrar figurfyllningen till vit. Och jag ändrar konturen till vit. Och sen kan jag dra lite i den här orangea pluppen för jag vill inte ha så mjuka hörn. Jag vill bara ha pyttelite mjuka. Så. Om jag nu går vidare till mallarna som ligger här under så ser du att de har varsitt syfte. Det här är mallen för rubriker. Och för att få den att passa in så behöver jag helt enkelt ta och flytta på textrutan. Det gör jag genom att klicka på den så att den får ploppar i sidorna. Och sen så kan jag bara dra så att den passar in. Och jag gör samma med underrubriksplatsen. Jag drar så den passar in och drar så den passar in. Och sen kommer mallen för en vanlig sida. Och här gör jag likadant. Jag drar så den passar in. Och jag drar så den passar in. Klickar på. Och drar. Ser du att när jag kommer precis nära kanten här så får jag en linje som visar att jag är exakt kant i kant. Och det är ganska så praktiskt. Den här skulle ju kunna gå lite längre ner för jag kommer inte att använda rutan för sidfot. Om jag vill kan jag nu gå vidare och ändra de andra mallarna. Men jag brukar väldigt sällan använda några andra mallar än just rubrik och vanlig sida. Så jag känner mig färdig och stänger bakgrundsvyn. Alternativt väljer visa och gå tillbaka till normal. Och nu kan jag testa min mall. Och när jag nu klickar på ny bild så får jag en helt ny som är identisk med den förra. Förutom då att den har layouten för en vanlig sida. Och det som är så fiffigt med det här är att om jag nu vill ändra någonting så går jag tillbaka till visa bildbakgrund. Och så går jag tillbaka till min mammasida. Och så har jag kanske fått längtan efter en helt annan årstid. Så då tar jag och raderar våren. Och så väljer jag att infoga lite jul istället. Och högerklickar för att lägga den allra längst bak. Och så har jag också kommit på att jag vill ha min textruta lite mera crazy. Så då går jag till formformat för den. Och så tar jag och väljer att jag vill ha skissade konturer. Så där och de vill jag ha i rött eftersom det är jul. Och lite tjockare. Och sen går jag tillbaka till visa och så väljer jag att jag vill visa normal igen. Och vips så har alla sidorna i min presentation ändrats efter det här nya utseendet.